Okej, lyssna. Jag kan allt om slager, absolut. Johio, han är grym. Kommer du ihåg den första gången när han stod där utanför mitt fönster? Utan jacka på med bollen i sin famn och det fanns inget mönster. Varför just jag? Det finns så många andra han kan störa. Och nu står han där, vad fan gör han här? Jag menar, är han kär? Har blockat numret och har låst min dörr. Men när jag blundar så blir allt som förr. Och så när ingen ser så står han där och ler. Så låt mig vara i fri, jag orkar ingen mer. Han är inte igång ett dagen, bara för att han gillar slager. Jag kan tro att han är galen. Slager, nörden, Ibrahimovic. Han är inte igång ett dagen, men du ljuger. Bara för att han gillar slager. Det är det bara sju gånger. Anna Bok? Nej. Lena Ph? Nej. Christer Björkman? Du skämtar med mig. Mums Mums? Nej. JTR? Vilka är det? Johio? Absolut ja. Har blockat numret och har låst min dörr. Men när jag blundar så blir allt som förr. Och så när ingen ser så står han där och ler. Så låt mig vara i fri, jag orkar ingen mer. Han är ingen tio gånger dagen, bara för att han gillar. Skämtar du med mig? Bara för att han gillar slager. Räknar du? Vad fan är mannen, gör mig galen. Slager, nörden, Ibrahimovic. Ja, nu tar vi den här låten till nya höjder, absolut. Nu vill jag att du ska gå upp, du ska sjunga högre. Du fattar, eller hur? Sjung högre nu. Vadå? Så får jag höra. Nej. Nej, men höj tonen. Nej, jag fattar inte. Du vadå? Måste höja. Högre, kom igen. Ja, men grabben, ta i nu då. Ännu mer. Men vadå? Du måste ta i. Det funkar inte, vi tar ner det igen, absolut. Han är ingen tio gånger dagen, bara för att han gillar slager. Jag kan tro att han är galen. Slager, nörden, Ibrahimovic. Han är ingen tio gånger dagen, absolut inte, bara för att han gillar slager. Jag ringde 14 gånger. Jag kan allt om slager, absolut. Johi, han är grym. Slager, nörden, Ibrahimovic. Oh yeah.